Så här gör du mintkyssar. Kan jag, så kan du. Sen ser de kanske inte ut som i kokboken. Men så är jag ingen sockerbagare och jag bor inte i staden. Det viktigaste av allt, de smakar som de ska. Och sen använder man ägghalvorna för att separera det. Du bollar gulan. Inte så. Utan att tappa den mellan äggskalshalvorna. Och till slut så har du äggbitan i skålen. Lite till kan man köra. Det mesta kommer ju i början. Så. Och den här gulan, den steker jag till frukost imorgon. Och sen kör vi tills den är fast, den här vita. För att vara säker på att den är färdig och fast så kan du göra så här. Och då ska det inte ramla ut någonting. Nästa steg. Steg två i den här proceduren. Det är en halv tesked pepparmintsarom. Oj. Det är inte så lätt att veta vad som är en halv. Men i med den i alla fall. Så vispar man. Och det fjärde och sista steget i själva sammanblandningen i dagens övning. Det är 4 deciliter florsocker. Och det vill vi bara mäta upp i ett decilitermått. Som vanligt till en början. Sen är det en liten special med det här. Det ska nämligen siktas ner i äggvitan. Så jag häller florsockret i en sil. Så. Och så siktar jag. Oj. Som ni ser. Lite florsocker. Det finns vita pulver som är värre. Så. Då är blandningen klar. Sen ska det här ner i en plastpåse. Det finns ju sådana som har sådana färdiga spritsstrutar. Men det här är ingenting som jag gör regelbundet, så jag gör inga investeringar för just den här sorten. Och nu ska de här spritsas ut på plåten. Är ungefär 1 krona stora pluttar. Nu märker jag, kanske haft fick i lite för mycket florsocker. Så. Den är lite för trögflytande. Och som ni ser, det är alltid lite improviserat här på landet. För min del i alla fall. Och det hade antagligen varit bättre om jag gjort använt lite mindre florsocker. Men det här kommer att funka också. Nu kommer jag bara lämna dem här. Så de får torka lite grann. Och imorgon, eller alldeles nu för dig,
så kommer vi att köra nästa steg och fullborda de här små mästerverken. Går ju att forma till dem lite grann här. Under natten har de här stelnat och min spaning det är att har man mycket florsocker så stelnar de snabbare. Och har man mindre florsocker så flyter de ut bättre och blir snyggare. Men jag tror att det här kommer att fungera alldeles utmärkt i alla fall. Nu är det dags för pricken över iet, eller rättare sagt chokladen på själva mintplattan. För att fullborda de här konstverken så behöver vi lite mörk choklad. Och den smälter jag i vattenbad, liten kastrull i en stor kastrull. Och det ska i ungefär 50 gram. Och för det här jobbet så tänkte jag använda min knäcktratt som jag har sett tidigare på många videor. Ska jag bara. En sån knäcktratt hittar du ju i vilket välsorterad butik som helst som jobbar med bakvaror. Under 100-lappen. Bra för alla sådana här projekt. Ischoklad, knäck och så vidare. Så. Då ska vi se. Oj. Klassiskt julgodis. Och ett annat klassiskt julgodis, det är knäck. Vill du veta hur man gör det så kan du se den videon här. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.